Förvandlingslastbilen Karl! Hej Gary, vad är det som har hänt? Åh, du har fått punktering. Vad ska du göra nu? Du måste göra klart jobbet idag. Oroa dig inte Gary. Vi kan få förvandlingslastbilen Karl att täcka upp för dig idag. Han kommer att kunna hjälpa dig. Härligt, jag ska leta reda på Karl. Du Karl, sopbilen Gary behöver hjälp. Kan du komma? Kanon, nu åker vi. Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag, Karl? Självklart! En sopbil! Dags att förvandla Karl! Karl, förvandla dig! Perfekt, Karl. Nu ska vi bara hitta Gary. Titta, Karl. Sopbilen Gary väntar på oss. Karl är här för att hjälpa dig, Gary. Kanon! Dags att börja jobba! Perfekt! Dags för soporna att tömmas i containern. Kanon! Kanon, bra jobbat Karl. Vi har bara en sopcontainer kvar. Jättebra jobbat Karl. Ja, precis så. Perfekt. Så där, uppdraget är slutfört. Du räddade dagen åt Gary. Tack så hemskt mycket, Karl. Mm.
Nu är det dags att åka hem. Hej då Carl. Vi ses senare. Hej då Gary. Superlastbilen. Hej på er småbilarna. Det är verkligen varmt idag. Har ni roligt? Hej lilla Lilly, hur är det med dig? Du ser inte ut att må så bra. Ja, det är verkligen varmt. Tror du att det är det som får en att känna sig yr? Jösses, vi måste kyla ner dig. Men hur? Bra idé, lilla Amber. Vi kallar på superlastbilen. Hej Carl, det är varmt idag, inte sant? Vet du, någon i Bilköping behöver dig. Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag, Carl? En lastbil med vattenrutschbana. Jag visste inte ens att sådana fanns. Wow, superlastbilen. Det där är något helt nytt. Kom igen, superlastbilen. Vi skyndar oss att rädda lilla Lilly. Ingen fara, lilla Lilly. Superlastbilen är här. Jag är säker på att han kan hjälpa dig. Bra tänkt, superlastbilen. Är det för kallt för dig? Ja, jag är säker på att lilla Lilly inte bryr sig om det. Hej, lilla Lilly. Hur känner du dig nu? Vad bra. Och vet du vad det bästa är? Superlastbilen kan inte bara kyla ner er. Han kan även göra er dag ännu roligare. Titta småbilarna, er alldeles egna vattenrutschbana. Vad är det Lilly? Kan du inte ta dig upp till toppen av rutschkanan? Ja, superlastbilen har tänkt på det med. Vem vill åka först? Det var väl det jag trodde. Men eftersom det är du som såg till att superlastbilen kom hit, är det inte mer än rätt att du provar först. Wow, titta! Man ser hela lekplatsen. Var inte rädd, lilla Lilly. Det här kommer att bli roligt. Alla dina vänner är där nere och väntar på dig. Nu åker vi. Det såg verkligen roligt ut, lilla Lilly.
Det är kanon. Superlastbilen vet verkligen hur man får en dramatisk dag att bli en riktigt rolig en. Det verkar som att du kommer att få vara här ett tag, Superlastbilen. Hej då allihopa. Vi ses snart.